Men innan vi gör det, så vi ska gå igenom några eh, plana geometriska figurer. Så, eh, geometriska sen. Ge figurer. Okay. Vilka geometriska figurer som ni vet Then as an bora the bora cheese and protar uh, not anat sprokhar. Ani kan saya de po persiska ok uh, arabiska ya vet also. Okay, vilka geometriska figurer som ni vet. Hey, come in. Det är inte ingen uh, geometriska figurer. Naman. oke Cek kabar ya. Bahater dan figuran. rectangle Bro. Dekan ni ya. Okay. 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 okay.

Är tillhör till den här som kallas Parallelogram okay, Så so den här två är alla parallelogram Vad som är viktigt med parallelogram är att den här sidan och motstående sida, de är lika stora, eller lika långa och den sidan och den här sidan är lika långa. Alla fattar? Mm. Så alla para parallellogram har sån. Men parallellogram behöver inte ha 90 grader hela tiden. Okay? Rektangel och kvadrater, Rektanglar och kvadrater de har 90 grader, eh, sjön. Men här behöver man inte ha 90 grader, man kan ha eh, Man kan ha olika grader då. Men den här och den den ska vara lika, och den och den ska vara lika också. Och där har vi höjden, men om det är rektangel, det här är basen, det är höjden. Alla fattar det? Okej, okay. om det är kvadrat då, skriver vi fortfarande basen och höjden De är alla lika, så skriver vi sidan istället. Alla fatar. bra. Så har vi aria, eller vi börjar med omkrets. Mohit, nej. Mozad, nej. Mohit, va? Omkretsen är lika med, av en parallellogram, är hela tiden Två basar, Addera med två höjder. Alla fattar det? Okej. Okay. Och arjan är hela tiden basen gånger höjden. Okay. Det här är för parallelogram inklusive kvadrat, men som sagt, kvadrat är väldigt speciellt så vi gör också kvadrat, omkretsen av en kvadrat, Därför att kvadrat är speciellt så vi ska eh, skriva också kvadrat om en omkretsen av ett kvadrat med sidan S. Vad blir det då? Mm? Vad blir det då? Hur många S blir det? Fyra multiplicerat med S. Därför att de är, är de lika långa. Okej, okay. Arian på en kvadrat, det är väldigt speciellt också. Så Vi skriver här också. Vad blir det då? Vad är basen och vad blir det höjden? S multiplicerar med S. Eller S upphöjt till 2, men jag ska inte skriva på det sättet just nu. Därför vi har inte gått igenom uh, potens. potenser. Alla fattar den här? Mm. Vill ni ha exempel eller är det okej okay redan? Det är exempel, okej. Okay. Så Till exempel, jag har den här nu då. Jag har sex här, jag har

Därför att ni, ni är inte... Har jag gått igenom olika? Ah, ja, jag har gått igenom prefixet, eller hur? Längdenheter, decimeter, kilometer och allting sådär. Jag har gått igenom det. Okej, okay. nu. Aria. Mm. Eller tvärtom, det spelar ingen roll. Okej, okay. har vi 6 multiplicerat med 3. har vi 18 också. Men vad blir det, vad blir det enhet? Nej, inte när det är area. Cm och sen upphöjt till Alltså Murabba. Okej, okay? så alla aria är eh, enhet som upphöjt till två. Kan man säga så här, 18 kvadratcentimeter. Det är därför när man pratar, hur stor är din lägenhet? Ja, vi har bara 15 kvadratmeter, och det är Vad Fattar ni? Med? Så när vi pratar om area, masaha. masaah masaah de pro tarbi om kuadrat pro om om kret se so pro om bon leg leng oke okay. er het dit lid vir alle ne a ah? pro ga okay. parallelogram. Dekandurita yeah. dan. Ya. Yes, dekandurita dan om dan saya rat diskarita. skarita. Alar om dan problem lessening so skadul. Skadurita dan. Ya. Yete wikti rita. Saat man Okay, kwadrat na daw. Sila example. Okay. Så den här är fyra, säger jag. Så vad blir det om kretsen? Fyra, ja. Fyra multiplicerar vi med fyra. Lika med 16 vadå? Meter, ja. Och r. är Också fyra multiplicerat med fyra, eller hur? Sidan gånger sidan. Den här är fyra gånger S. Alla fattar det? Den här är sidan multiplicerar med sidan. Okay. Det är också 16, men vad blir det? 16 vadå? Mm. meter. inte centimeter, kvadratmeter. Okej, okay. är det klart och tydligt den här nu? Okej, okay. så vi går vidare. Nu ska vi titta på triangel. Okay. Så triangel så här som ni ser nu kanske. Och den, den om det här är basen, Höjden är 90 grader mot den högsta punkten. Alla fattar det? Okay, så om det här är basen, höjden är hela tiden 90 grader mot eh, basen. Och det är samma sak som jag har skrivit här innan. Jag har inte påpekat den, men nu påpekar jag den. Höjden är hela tiden 90 grader. Okej. Okay. So, arjan, om det här är till exempel, uh, den här sidan är A, X, I e, och den är Z, vad blir det om kretsen då? Plus I säger vi först, och sen Z. arjan uh, då? Dividera med två. Varför dividerar vi med två? Mm -hmm. Nej. Det har ingenting att göra. Okej. Okay. Jag ska förklara. Om jag skulle göra en rektangel här nu då. Vem är det? Hur stor är triangeln då? Jämfört med rektangel Hur stor är triangel jämfört med rektangel? Ja, det är två stycken triangel som får plats i en rektangel de daarverder de divideren armad dan her dan her er rectangle erbora and half of n rectangle Alafatar. fatar ok de daarverder de divideren en two also basisengongerheid en de area en rect Om, ni, om vi går tillbaka till vad vi gjorde innan, basen gånger höjden är en fördel rektangel. Men om vi vill ha triangel, vi måste dividera den med två därför är det bara hälften. Okay. Men ibland, man ser inte lika ofta hur basen är, eller höjden är. Okay. Var är höjden nu? Om det här är A, det är B och det här är C. Var ligger höjden och var ligger basen? Basen är A, C. där är basen. Ja. Men var är höjden då? C till B. Så den här ska vara se aha x karita sahar x karita dan aha ta sama samniso x karita front setil b nete gradar va bryat te brosayakan interiora front setil b Det går inte, eller hur? Vad man kan göra är att man förlänger den här så att det blir rakt mot B. Där är det. Det är 90 grader. Men basen är fortfarande AC. Alla fattar? Okay. Många som blir förvirrade, de tycker att den här också är basen, det är inte basen. Basen är fortfarande AC, men höjden är mellan den här punkten och den punkten. Vill man inte göra på det här sättet, man kan göra så här, man kan göra 90 grader så som alla sagt innan, och sen gör ni så. Då har vi 90 grader där. Alla fattar. Mm. Så höjden är ända upp hit. Inte, inte, inte här. Okay. Det måste vara ända upp till högsta punkten. Alla fattar. Mm. Det på något sätt känner jag att ni kan detta, eller hur? Det kan ni detta, det kan ni göra det själva egentligen. Nu ska vi titta på cirkel. Okay. cirkel ser ut här. Vad är speciellt med cirkel? Nej, det har vi inte höjden på en cirkel. Precis, det finns ingen hörn heller. Ser ni det? Alla dessa har hörn. Men cirkeln har ingen hörn. Det är speciellt. Okay. Okay. Den som är speciellt också är vi här som kallas mittpunkt. Okay. Varför är det viktigt med mittpunkt? Sidan. Jättebra! Och vad kallas vi dem? Radien, jättebra! Det här kan ni! Wow! Det är radien, från punkten till sidan är det lika långa allihopa och det kallas vi för radien. Men om jag skulle rita den här då, vad kallas vi den här? Vad kallas vi den? Ja, det kan vi kalla för den, men det finns namn på den. Diameter, ja, dubbelradien, eller vi kallar för diameter. Så om vi ska skriva här, nu, här nere, så vi har radien, Att diameter är dubbelradier, och radien är Halvdiameter, jättebra! Så, diameter är dubbel radien och radien är halvdiameter. Jag ska bara skriva D är diameter. Kanske ni tänker decimeter, men det är inte decimeter. Och sen, radien. Okej. Det här bara som ni ska tänka. Därför att när ni ska tänka på omkretsen, det betyder att ni har diameter multiplicerat med pi. Och pi är en, ett tal som är inte exakt, pi är ungefär 3,1416, det är bara den som jag ska. Om ni använder pi utan miniräknare, ni kan använda 3. Använder ni miniräknare, så ni kan använda åtminstone 3,1416. Alla fattar. Den här är med miniräknare. Om det är utan miniräknare, då använder ni bara 3. Så att det blir lättare att räkna. Alla fattar. Vad blir det om kretsen? Jag ska ge ett exempel senare. Men vi måste titta först. Okej. Okay? Um, då. Den här kanske vi, vi kan också skriva två radier därför diameter är två radier, eller hur? Multiplicera med t. O Aryan er radian R er radian, gonger radian, gonger P. Okay, so till example na yagar N circle med diameter few uh, tons serial. On a scale in the agenda, minirek na re, do on Jättebra, vad blir det då? Nej, 42. 42. Om jag skriver här decimeter, vad blir det om kretsan då? 42 vad då? Nej, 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 nej. det här är 14 centimeter, vad blir det uh, omkretsen? 14 vad då? Decimeter, jättebra. Eller fattar. Och arjan blir? Nej, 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 vad bra. Multiplicera med 3. jättebra.

kvadrat. Den där tvåan där betyder kvadrat decimeter. Och ni måste skriva två där. Men ni behöver inte skriva kvadrat decimeter. Okay? Alla fattar nu? Mm? Eh, Vad är klockan? Oj, nu klockan är mycket. Nästa gång tänker jag att gå igenom hur man omvandlar olika aria-enheter. Vi har gjort hur man omvandlar längdenheter, eller hur? Vi ska göra hur man omvandlar aria-enheter. Så att ni är beredda för nästa kurs. För jag kommer inte gå igenom det på nästa kurs, så jag ska gå igenom här, även om det inte ingår i eh, den här kursen. Men jag ska gå igenom så att ni är klara till nästa kurs. Så att jag behöver inte gå igenom så långt nästa gång, eh, nästa kurs. Okay. Enligt här nu då, ni ska... Ni ska vara uppgifterna med sidan först. Eh, 126 till 138. Och sen uppgifterna 100 till 130 Nej, nej 153. 100 till 153. Okay? Så 54 uppgifter, det är inte så mycket till tisdag. Eller hur? Eh, Froger, iya ya, Dahar ya, Dehar ya hmm, iya, Dahar warit.